Det spelar ingen roll vem du är, var du bor eller knappt vad du gör. Har du någon gång stiftat bekantskap med en levande fisk? Är det mest sannolikt en abborre du träffat på. Men fisken med en självklar plats i våra hjärtan har tagits för given. Det är i synnerhet Östersjöns skärgårdar som har tagit en utveckling vi aldrig kunnat förutspå. Torsken, blåstången, gäddan, strömmingen och nu abborren. Det som var självklart och som utgjorde själva definitionen av Östersjön är under hot. Det är kris och folkets fisk behöver hjälp. Jag heter Daniel Brelin och är länsfiskekonsulent i Uppsala. Och nu har jag tagit mig upp till Hamrångefjärden norr om Gävle. För här håller sportfiskarna på att göra en jättestor åtgärd. Och det är så att vi på Länsstyrelsen har haft ett projekt som heter Abborre 2.0 där vi jobbar med åtgärder längs kusten från Kalmar i söder till Nordanstig i norr. Och det här är den största åtgärden som genomförs i det här projektet. Och nu ska vi träffa Lars här någonstans ute i skogen. Det här är nämligen, alltså det här är så sjukt. För att här har det varit liksom mer eller mindre helt torrlagt i ett så här fantastiskt skogsområde. Och nu när de har öppnat upp här så säger Lars att det rinner liksom bäckar och grejer i hela skogen. Så det är vadare på och nu ska vi ut och hitta Lars. Jag är sjukt taggad. Där är han! Mannen, myten, legenden. De 1000 fårornas man. Lars Ljunggren. Tjena Lars, det var länge sedan. Hur är läget? Tjena! Välkommen! Har ni härjat lite här eller? Här har vi härjat lite. Och det vi har jobbat med nu konkret i sommar, det är Hamrångeån. Det är ett multiprojekt där vi gör otroligt mycket åtgärder. Men den resan började ju för 7-8 år sedan med när vi började se liksom behovet och vad skulle man kunna göra här. Sitter dammar i systemet, man har muddrat det, det är en reglering av sjön, man har dikat ut så våtmarkerna har försvunnit, strömmarna har försvunnit. Alltså shit vad taggad jag är, det ska bli sjukt kul att se. Det här kommer bli antagligen första gången på 50 år någon åker båt den här åren. Alltså det ska bli episkt. Shit. Här ser det lite stökigt ut nu, men ska se när vi kommer ner runt hörnet här. Ja. Oj. Ja, nu är vi alltså vid Hamrångefjärdens södra utlopp, Daniel, här. Ja. Det är lite svårt att greppa geografin, men bakom oss där ligger det en muddrad åfåra som man har muddrat sjukt grovt. Och bara liksom man har rensat den från allt. Där har vi pluggat nu, men på ett sätt så att blir det sjukt mycket flöden, då kommer det rinna där också. Aha, okej. Och det här projektet, det körde vi då igång, tog en kontakt med Stora Enso som har haft en massa industri i anslutning till ån. Här har legat en pumpstation som säkerställde vattenförsörjningen till fabriken i Norrsundet. Fabriken är nedlagd sedan drygt 10 år, så den här regleringen behövs inte längre, utan vi kan återställa naturen som självreglering. Tillsammans med sportfiskarna så återställer vi det här på så bra sätt som möjligt för naturen med rådgivning från Länsstyrelsen och beslut.
med vetskap om hur det har varit i 100 år till fabriken så är det ju jätteskoj att se hur naturen förändras här nu och jag tror det kommer bli jättebra. Ja, men det känns ju lite som en win-win lite grann det här samarbetet som vi har haft. Att vi har gått in i det här projektet tillsammans och nu är vi inne i slutskedet. Och det vi har sett i de tidigare projekt vi har följt upp det är att återskapa eller tillgängliggöra sjömiljöer som är nära kusten. Det är nyckeln för abborrarna. För när de kläcker som små så de behöver liksom en sjömiljö där de lever fritt innan de blir lite större och börjar käka småkryp och grejer. Så det är lite grann nyckeln till abborren. Så just i Hamrånge är det en väldigt stor sjö som vi har tagit bort och öppnat upp. Så fort vi släppte in vatten i den nya fåran så simmar det abborrar mellan fötterna på oss. Och det är skitcoolt att stå där då när man ser liksom att de kommer på en gång. För de vandrar ju upp och ner mellan sjön och havet. Runt kröken här kommer vi att se den här åfåran som vi har tagit i bruk igen. Ja. Så det är den vi ska inspektera nu. Ja, det är otroligt spännande. Och den har typ varit torrlagd i 50-100 år eller något. Ja, åtminstone. Den sista grova rensningen gjordes på 80-talet. Men det har ju rensats flera gånger tidigare också. Så att de riktigt gamla liksom, gubbarna i trakten berättar ju om hur förr i tiden kunde man åka från Hamrångefjärden ner genom Lillsjön, genom Gumsharn. Och sen gick de ut till liksom, sjöbodarna de hade ute i havet där. Aha, okay. Men det är länge sedan. Ja. Just Hamrångeprojektet, det är någonting som jag verkligen brinner för. För faktum är att jag följde jag med min farfar och vitchade lakryscherna alltså när jag var liten parvel. Sådär. Och där drog jag min första gädda och abborre. Och sett miljön muddras sönder där och kunna varit med, titta på gamla bilder och återskapa den miljö som jag kommer ihåg. Det är häftigt. Så den här sträckan här har vi ju inte varit in med några maskiner och rört, utan här har vi röjt lite grann och sen har vi släppt på vatten här. Alltså det är ju ganska svårt att tänka sig att det var helt torrt här för en månad sedan. Ja visst, då kunde man gå mitt i fåran här. Ja, det kommer ju bli mäktigt att följa det nu. Liksom, och se hur akvatiska livet återerövrar den här biotopen. Och sen är det ju mäktigt när det är så här liksom med träden och den här liksom fantastiska ljuset som strilar igenom. Liksom, hög beskuggning. Och... Ja visst, det är liksom häftigt när vattnet möter skogen igen här. Här är skattkartan, Brelin. 1715. Ja, men det är ju underbart. En gammal häradskarta typ. En gammal häradskarta. Så att här har vi Hamrångefjärden. Ja. Vi befinner oss här nere nu. Och vi är på väg in genom Gumsharn här och vidare till nästa fåra. Och det var ju liksom huvudstråket. Men redan här kan man ana att det har funnits en muddrad rak led som antagligen var båttrafik in till Hamrångefjärden. Här uppe finns det till och med gamla farledsspärrar från vikingatiden. Så att det har ju, långt tillbaka har det varit trafik igenom. Ja, det är den jag har pluggat nu då. Precis, där har vi satt en plugg högst upp. Och nu ska vi ner genom den här och in till den här fåran. Den är ju magisk alltså. Ja, det är otroligt. Jag vet inte om jag har sagt det, men det är ju Hamrångefjärden är ju väldigt stor, den är över 1000 hektar. Ja visst. Så att det är ett stort vattenområde som blir tillgängligt för fiskarna som vill upp här. Ja, det är det. Det är ju ett ganska rejält flöde också. Medelflöde ligger väl på en 4 kubik. Ja, det är nu ligger det kanske på 1 kubik när det är lågflöde. Ja. Men samtidigt måste vi liksom parera för ett 100-årsflöde också. Ja.
Men här ser man ju också att det ändrar ju karaktär väldigt från där vi var alldeles nyss. Ja. Här ser man ju att det har varit öppet tidigare. Här var det ju, man såg ju på kartan också, att här var det ganska brett förr i tiden. Ja, visst. Det blir när inte vattnet får liksom dra på så växer det igen rätt snabbt alltså. Det här kommer ju bli ett helt episkt område för gädda i vår. Ja, visst. Det här Har ni räknat något på det? Hur mycket gäddyngel kommer det här producera? Det kommer ju vara helt vansinniga mängder. Vi har inte räknat på det, men det är klart som fan att det här är liksom, det kommer att bli optimala uppväxtområden för gäddorna här. Ja, mäktigt alltså. Tänk att den här är liksom, att det är en helt ny vattenmiljö. Vi ser ju liksom änder och fåglar och allt möjligt. Det kommer ju häcka massa rara fåglar här också. Ja, visst. Ja, vi ser ju något som är lite häftigt. Vi ser havsörnarna nästan varje gång man är nere i de här krokarna. Ja, de kommer ju gilla att jaga här också. Både fiskljus och det skulle inte förvåna mig om det står en häger nere på nacken här nu. Men det här är lite projekt alltså. Hur länge har grävarna härjat här då? Vi har ju kört under sommaren. Det här tog en par veckor att gå igenom det här med flytgrävaren. Ja. Sen det som har tagit tid, det är ju faktiskt förarbete. Bryta väg bland annat. Vi har ett arbetsområde längre nedströms här. Bonsundets utlopp, där var återställt en sjönacke. Okay. Och där tog det 2-3 veckor att komma dit med maskin. 2 dagar att göra jobbet. Men där är det jävligt häftigt också, för där har vi satt nivå nu, så att nu rinner det vatten i 12 små kvillar parallellt med huvudfåran. Ja, precis. Ja, det var den. Men den kommer vi inte få se idag. Vi hinner inte dit idag, är jag rädd för, men det får vi ta en annan gång. det är ju magisk miljö i de där små kvillarna där också. Var det där ni droppade med helikopter också? Ja, precis. Jag ska ta och knalla iväg till nästa, men är du nöjd här nu då, Anders? Jo, här framme så börjar vi närma oss nacken nu och utloppet ur Gumsån här. Jag tror vi tar åren sista biten, det är stenigt här, har jag en känsla av. Nålsögonen man måste hålla koll på när det bara är en fåra. Ja, precis. Men det är, även där uppe är det lite små kvillar på sidan också. Ja, det kanske är det. Alltså Lars, det här är nog typ det vackraste jag vet. Ja, men det här är ju helt magiskt. Här är alltså mer eller mindre, eller det är helt orört. Det är orört. Ja. Så att här har vi tillfört vatten bara egentligen. Hur lång är den här sträckan nu då?
Ja, den är väl kanske en 200 meter totalt. Ja. Det är inte jättelång sträcka, men det får ju ganska bra bredd och sen delar den upp sig i små kvillar här nere också. Ja. Det är lite grann det som är tricket med hela det här projektet. Alltså, vi har ju inte mycket fallhöjd att jobba på. Nej. Men vi försöker få ut det mesta av den. Liksom. Mm. Förut ramlade det bara ner 1 meter vid dammarna, sen var det borta. Ja, nej, men jag tänker på alla såna här biotopvårdsprojekt man är involverad i. Och då så brukar det liksom vara så här, men det ska ju se orört ut. Det finns ju olika skolor på orört, men just den här är ju ganska svår att återskapa. Ja, det är ganska stora block. Mitt i fåran. Ja. Det är helt otroligt. Ja, det här var roligt. Riktigt roligt, Lars, att få se det här. Och som sagt, vad spännande att följa det här om 3 år när ni elfiskar här. Eller för nästa år. Mm. Ja, visst. Öringarna brukar kunna hitta snabbt. Ja, har vi tur så är det någon som hittar hit också. Ja. Ja, då leker de här om några veckor bara. Ja, en månad säg. Ja. Ja. Det skulle ju vara ganska coolt. Det har ju hänt förr när man gör öringåtgärder att de hittar dit direkt, så att säga. Ja, det vore häftigt om det varit så. Ja. Du hörde att det hade varit lite verkstad nere hos Olof. Ja, precis. Jag messade med Olof i morse. Han kör ju järnet där nere i Kalmar. De har gjort åtgärder på norra Öland. Och nu så tror jag det var norr om Kalmar. Ja, Någon större. Så vi siktar väl på att åka ner dit och hälsa på honom också. Ja, det vore roligt. Ja. Ja, det här ska bli grymt spännande. Ja, välkomna. Ja. Det går bra att köra eller? Tjena Lars. Ja, just det. Så. Ja. Nu är vi här i Kalmarsund och det var ju här som det liksom allting uppdagades med problematiken med abborre längs Östersjökusten. Nej, men jag tycker ofta när man kommer till en ny åtgärd så här, alltså det ser ju, alltså för en annan, alltså en som inte håller på och är liksom insatt, så de undrar ju liksom, vad fan håller ni på med, vad har ni gjort liksom? Men när vi tittar ut över det här, då ser ju vi liksom hur det ser ut om 2 år när det är uppväxt och det är vatten här och det är gäddor som leker här och det är fåglar och det där. Ja, men verkligen. Men det blir ju en helt annan grej när vattnet kommer på här och det är gräs i kanterna och så vidare. Så man ser ju liksom ändå formerna, där är en ö där och där är lite djupare schaktat fördelningsdike liksom i våtmarken och så. Ja, det kommer bli fint. Ja, jag kan säga direkt att den här är Länsstyrelsen approved. Det här kommer bli riktigt bra. För ungefär 20 år sedan så märkte man att det var mycket mindre abborre här. Och det där har man ju rotat i från alla möjliga trådar och man kom fram till att reproduktionen var utslagen. Det var brist på lekområden, alltså man såg mindre rom vid inventeringar och sånt. Och man har ju kommit fram till att det finns liksom en utsjöproblematik här med att det är liksom obalans i Östersjön och det är mycket spigg som käkar upp ynglen av både gädda och abborre och så. Och det är liksom så otroligt sorgligt. Abborre, alltså det är den fisken som ska liksom, det är en otroligt viktig fiskart i ekosystemet, i det kustnära ekosystemet. Man har ju otroligt stark koppling till abborre. Det är den första fisken man fick när man var ute med farfar när man var grabb. Och det ska ju finnas abborre. Den ska ju finnas i mer eller mindre överflöd i alla liksom sjöar på kusten och i alla vattendrag. Men den här platsen är ju liksom helt sagolik. Alltså med omlöpets placering här och den här lilla liksom, skogsön och den där eken. Och... Ja, en fin sparbanksek där. Ja. Men vi valde att lägga fiskvägen här längs med den här ön, holmen, liksom, för att dels såg det fint ut och dels gav det lite stabilitet till fiskvägen att ha en hård modern kulle precis bredvid. Liksom. Ja, riktigt snyggt. Så det var bra val tror jag av fiskvägen. Ambitionen har hela tiden varit att det ska smälta in. Om några år så ska ingen tänka på att man har varit här och gjort en vall och skapat en fiskväg, utan det ska se ut som att det alltid har varit här. Abborrprojektet här i Kalmar har ju pågått i 3-4 år och nu har vi faktiskt gjort 4 åtgärder
under den här tiden. Och det här är en av dem, den här stora våtmarken vid Törnerum. Och det är så himla häftigt att kunna jobba med det här och få ut mer fisk på kusten och att se resultat helt enkelt. Man ser liksom en vik där ute. Ja, det kan vi fiska imorgon kanske. Ja, man är ju sugen på att liksom få känna på en riktig Kalmarsundsabborre på riktigt. Förhoppningsvis så kommer du få göra det. Vi får se hur bra det går. Ja. Som final på hela projektet egentligen så ska jag och mina fältgeneraler prova fiskelyckan i Kalmarsund. En legendarisk plats som jag aldrig har fiskat förut. Häng med så får ni se hur det går. Jag smyger i det. Ni har faktiskt chans att persa nu grabbar. Tänk på det. Varenda kast kan ge en bra borre. Alltså. Sluta, jag blir helt nervös. Ja. Det är en knakare, Olof. Ja, nu är En brakare. Åh, grym! Alltså shit! Oj, oj, Den här oj. är större. Den är större. Den är riktigt fin. Oj! Blir du stressad nu? Nej då, jag blir inte alls stressad. Ja. En till. Ja, 48. Oj, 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 längst idag. Han blöder och han är andfådd. Nu måste du käka. Jag Skit tar i allt. Köttbullsmacka. Du behöver en köttbullsmacka, Olof. Oj, oj, oj. Lars går från klarhet till klarhet. Nu är det hett alltså. Vi kan inte käka nu, vi måste fiska på alltså. Ja, det är bara kört. Ja. Den fyller ut hela håren. Ja, verkligen. Ja, så ska ni stå och posera. Jag sitter här som ett fån igen. Jag hade också hugg. Jag vet inte vad blir det nu. Han kommer igen snart. Fan vad fin. 1460. Riktigt fin fisk, 47 centimeter. Ja, ett riktigt sagoväsen alltså. Ja, verkligen. Det var därför vi kom hit. Precis. Ja. Vi lever drömmen. Jag tror att vi kan ha god chans att ta några till innan det skymmer här. En till. Nu är frågan. Grymt! Oj, det är störst nästan idag. tung alltså. Åh, grymt! Vilken fisk. Den är ju helt Där overklig. kom den! Den vi saknade. Jag tror den är runt... Ja, vi får se. Riktigt fin fisk. Ja, verkligen. Fan vad god. Oj, oj, härlig. Härlig fisk. Man blir helt så här glad i själen liksom. Ja. 1740. Nej, grattis! Fan vad grattis! Tack. Oj, jag hade mitt spö ute här. Det glömde jag bort. Där persade du. Där persade du. Nej, jag är helt i chock. Jag hade ju, när Olof höll på med hans dröm, den här fina fisken, så hade jag liksom mitt spö i. Och så liksom bara smackade på en ganska bra abborre alltså. Den är lika lång som din, men den är inte lika grov. Nej, men den är jättefin. Ja, den är helt fantastisk. Oj, oj, oj. Magiskt. Den väger vi den med. Ja, visst. För tussa. Oj, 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 vilken fisk. Helt sjukt. Vad är det som händer, Olof? Jag vet inte. Riktigt fina borrar. Ja, sjukt. 1740 och din? 15 blankt. Ja, eller 1500 blankt. 1500. Ja, helt otroligt. Helt magiskt. Vilket avslut. Ja, vilket avslut. Och det är de här, alltså ju mer fiskevård vi gör, desto fler sådana här kan vi få. Ja, det är det som är så sjukt. Det är bara att kämpa på. Ja, och här i Kalmar har vi gjort 4 grejer nu och det
under de här åren, under projektets Ja. gång. Och det kommer ju bli ännu mer framöver liksom. Ja, när vi visst. söker nya pengar så vi kan göra nya bra grejer. Ja, för vi fiskarna. är ju inne i en riktig drive nu med både Lona och Lova och Ja, allting. det Så är vi jättebra. kommer kunna kötta på med mycket åtgärder. Och Alltså. regeringen. Ja. Ska vi låta dem gå tillbaks? Ja, det ska vi. Fantastiskt. Härligt. Nu är vi i slutet av projektet, abborrprojektet, och det är bara lite kvar. Vad har vi kvar, Lars? Vi har ju en hel del data som ska sammanställas och en rapport som ska skrivas. Vi har ju följt upp rätt mycket åtgärder och det är kanske det som är det allra mest värdefulla. Ja, Bara veta liksom, det rasslar ut tusentals sådana här små abborrar nu på senhösten. Ifrån de här när vi öppnade upp till sådana här små sjöar. Och det kommer att vara värdefullt. Verkligen. Det är någonting som har saknats också. Det finns mycket fiskevård beskrivet och så, men inte fiskevård som är riktad mot eller för abborre på det sättet. Och det står också i vår projektplan att en av grejerna som vi ska få ut från det här projektet, det är liksom guidelines för riktad abborrefiskevård. Så det kommer bli riktigt bra. Ja, visst. Verkligen. Det var ju nu försvinner det sista dagsljuset här och vi har varit i Kalmarsund och flängt runt lite. Och vi har fiskat abborre och vi har ju verkligen fått bekanta oss med de här fiskarna. Och det har ju varit en magisk dag, det kan man ju säga. Det är fantastiskt att få uppleva det här tillsammans med er. Ja, det är helt sjukt vilket fiske vi har haft. Ja, galet. Ja, det var härligt att ha er i båten, grabbar. Ja, jag vet inte hur vi ska kunna bjuda igen, Olof, men vi får klura ut något. Det går nog att hitta något gäddfisk eller något. Något Gävleborgs äventyr kanske. Eller någonting i Uppsala. Grymt. Grymt. Tack. Gött. Ja, så drar vi hem då. Ja, det gör vi. Vi håller på att göra många sådana här grejer för fisken, lek- och uppväxtområden. Men en sak ska ni veta. Har vi inte medlemmar som backar upp oss så blir det inte mycket gjort. Så bli medlem i Sportfiskarna.